Josefin Johansson, vad hon är härlig. Hon är härlig. Hon är riktigt härlig och tydligen så räcker det långt. Man får vara med på tv och grejer. Och det finns inget Josefin Johansson älskar mer än att vara med på tv. Josefin Johansson skulle kunna tacka ja till att vara med i ett matlagningsprogram med Bert Karlsson. Jag vet det, för Josefin har varit med i ett matlagningsprogram med Bert Karlsson. Hur kan man gå med på att vara med i tv med denna vidriga, vidriga människa, sa jag till Bert. Ett av våra många möten. På tal om vad vi pratar om på våra möten, Ahmed Beran är här. Ahmed Beran, ja alla barn, det finns en haschtomte. Allt talat, det ser ut som en 2 meter lång joint. Somna inte här ikväll, för då kommer Kringland Svensson röka upp dig. Ahmed Brand, det är inte många som vet, han fick ju sitt jobb på Tankesmedjan på exakt samma sätt som han blev uppringd av sina gamla kompisar från förorten. Det är bara någon som ringer och säger, tja, vi behöver ett alibi. Men Ahmed ska sluta på radio nu, det är sant, han ska börja göra långfilm. Ahmed ska vara med i en långfilm. Och bara för att göra Ahmed extra bekväm så kommer han senare att filmas med en övervakningskamera. Efter de här skämten, Ahmed, så säger jag samma sak som mina förfäder sa till dina förfäder. Jävlar vad jag ägde dig. Sjukt. Moa Lundqvist, stämmer det som vissa påstår att om kvinnliga komiker umgås tillräckligt nära varann, tillräckligt länge, så går med deras modiga feministiska statements i form av tweets om deras mens att börja synkroniseras? Eller är det bara en myt som patriarkatet? Eller P3s opartiskhet? Är det kanske bara hitta på? Ja. Jonathan Unge här också. Jonathan Unge flyttade till Malmö sommaren 2010. Och i exakt samma ögonblick så blev Malmö antisemitiskt. Ja. Ingen slump, det är orsak och verkan. Vi har varit inne på Jonathans extremt usla ekonomi. Jonathan, du är så dålig på ekonomi att du borde avsäga dig din judendom. Jag har något att skylla på, jag är islänning. Så att jag... Petrina Solange, allihop för er som undrar vad som hände med lille Bobby. Petrina har bytt efternamn då från Karlsson till Solange. Solange, för er som inte vet, det är portugisiskt och betyder solängel. Och det är väldigt passande tycker jag, för du ser ut som en ängel som flugit rakt in i solen och förkolnat. Du ser ut som en kolbit med tänder, är det jag säger. Petrina är både lesbisk och lider av OCD. Så hon har 2 väldigt olika anledningar att konstant behöva tvätta händerna. Ola Söderholm, Sveriges bästa skämtförfattare, talar till dig. Men vad fan hände med dig, Ola? Du brukar vara bra på det här med korta setups och bra punchlines. Vad fan hände? Nu bara håller du föredrag om klimatfrågan. Bara mala på. Kommer det ett skämt? Nej. Det är så modigt. Så långa setups, inga skämt. Det är fantastiskt. Men ni kan se Ola Söderholm på sin kommande turné. Han ska ut på turné i höst med sin komikerkollega. En overheadmaskin. Overheadmaskinen headliner förstås.
Jag vill att publiken ska kunna gå hem med lite värme i bröstet. Så att, Marcus Johansson, Marcus Johansson, du bär verkligen oslipat på dina axlar. Precis som Fritte Fritzson bär dig på sina axlar. När du blivit trött efter en lång dag på lekplatsen och inte orkar gå hem själv. Det är gulligt när man får Fritte bära in honom i sängen. Väldigt gulligt. Men, Marcus Johansson, som folk har nämnt, har ju lider av alla sjukdomar som någonsin drabbat mänskligheten. Alltså han har haft alla sjukdomar, han hostar nu, han har haft allt möjligt. Och det enda som förvirrar mig är hur kunde du undgå plötslig spädbarnsdöd? Alltså hur? Allt annat stämmer, men speciellt med tanke på hur lätt det är för en förälder att bara smyga in med en kudde och bara... Konstigt. Marcus Johansson, du är liten, skrynklig, lider av alla hälsobesvär som finns och borde lagt av för länge sedan. Det är som Kringland Svenssons lever. Nej, förlåt. Förlåt, inte Kringland Svensson. K. Svensson. K. Svensson. K. förstås en förkortning för tönt. Jag vet att det inte låter så hårt det, men jag vet att det är det värsta ord Kringland vet. Tönt. Kringland lever hela sitt liv för att undgå att kallas tönt. Han gör allt i hela världen för att man ska sluta kalla honom tönt. Ibland tar han av sig sina glasögon. Och så super han som en svamp, knarkar allt han kommer över och knullar små tjejer med faderskapskomplex till höger och vänster. Så att, han gör allt han kan komma. Självskadebeteende har de också. Mycket... inte så roligt, utan... bara tragiskt, egentligen. På... Kringland har, det är sant, det senaste halvåret haft både skabb och ringorm. Fick också googla det. Det var... Detta är en intervention, Kringland. Sluta knulla med rävar. Varför? Det är rävar som skär sig i armarna. Det är tragiskt. Det var... Simon Svensson, din klädstil är lite som Kringland Svenssons dejters föräldrar när de ser Kringland Svensson. Bara skriker pedofil! Det var lite orättvist, Simon. Din look, om man ska vara helt ärlig, din look ser bara inte, det ser inte ut som pedofil. Det ser ut som pedofili. För du har liksom randiga tröjor, bara ben, en äcklig fjunig mustasch. Du är liksom den enda som ser ut som pedofili. Både offer och gärningsman samtidigt. Det är sjukt. Det är sjukt. Varje gång han runkar är det som att han antastar ett barn. Mest eftersom det är hans gamla händer på hans lilla pojksnopp. Källa Emma Knyckare. Elinor Svensson. Vad grym idag. Elinor Svensson såklart köper sina kläder på Buttricks hiphopavdelning. Ahmed var inne på det lite. Du ser ut som en tredje medlem i Far och Son. Om bandet hade hetat Far, Son och Dotter vi håller inlåst i källaren och våldför oss på. Nej. Ärligt talat, Elinor Svensson, du är bara här som ett experiment för att visa vad Emma Knycke hade varit utan framgång. Och se på fan, hon hade skrivit skämt och grejer. Hon hade...
Hon hade ibland gjort sitt bästa, varit ambitiös, velat... Väldigt imponera på folk, inte bara... Men Emma Knyckare, du är fantastisk. Och du har gjort mycket för feminismen. Genom att omdefiniera den. Så att det nu räcker att bara gilla Beyoncé. Den här P3-feminismen du håller på med. Som bara är så här, man behöver bara säga att man gillar Beyoncé och sen är man hemma. Det är så himla skönt, för alla gillar ju Beyoncé. Så du är så här, åh, jag gillar Beyoncé, åh, feministisk ikon. Åh, du gillar single ladies, du är en hjälte. Åh, du spelar ibland Who Run the World Girls, du är den nya Gudrun Schyman. Fantastiskt. Fantastiskt vad du gör för feminismen. Alltså, du är feminist på samma sätt som Göran Persson är smal. Satir. Satir på samma höga nivå som det Emma Knyckare levererade i Tankesmedjan. Alltså mest tjockisskämt. Du är inte så påläst, Emma. Det närmsta du kom med feministisk bildning är när du frågade en man hur man uttalar Simone de Beauvoir. Det är konstigt. Men Emma har jobbat... gjort väldigt mycket för att den här roasten ska bli av. Hon har satsat verkligen. Enda anledningen att hon ens är gravid är att Mr. Cool hade en nyfött spädbarn på sin rider. Det är lite äckligt, men det är sant. Så att, när vi ändå är inne på äckliga grejer, Emma Knyckare, som vi ser, det är bara, vad är det, en månad kvar till du ska bli white trash mamma. När vi ändå är inne på äckliga grejer, bara så du är förberedd, jag har pratat med kompisar vi har som fött barn. Bara så du vet, din fitta kommer att spricka. För första gången sedan du 12 år gammal förlorade oskulden på en offentlig toalett på Rolfstorps Folkets hus. Återigen, mer sant än roligt. Visst är det så, visst. Eller var det 11,5? Du var 12, du var 12, bra. Så jag inte säger osannheter här. Det hade varit tarvligt. Nej. Jag ska avsluta här. Men apropå så här, dåliga saker folk säger. Tarvligheter folk säger. Emma Knyckare får ju mycket näthat. Och det är många näthatare som skriver så här att Emma Knyckare har fått för lite kuk. Det är en sån här standardgrej. De skriver Emma Knyckare har fått för lite kuk. Och då vill jag säga till er nätmobbare. Att då känner ni inte Emma Knyckare. Hon har fått så mycket kuk. Alltså bara i högstadiet fick hon mer kuk än ni sett i alla omklädningsrum någonsin. Alltså bara i högstadiet. Och... Fan, fortsatte denna. Okej, okay, så här. Avslutning. Enda gången det stämde, det här påståendet att Emma Knyckare fick för lite kuk, var när hon var ihop med Simon Svensson. Källa Emma Knyckare. Du är en fantastisk människa, Emma. Jag älskar dig och du är... Det är den roligaste. Johannes!